Look, if you had one shot, one opportunity to seize everything you ever wanted, one moment that you captured, just let it slip. Hey, you fag, Jag slog mig hela! Han! Och hörde hela! Varför slår du Lasse för? Kom då! Nej! Aj! Jag ska hämnas på den här bögen. Jag ska döda hennes... Är det lugnt? Fan, vi fick kuk, grabbar. Vi måste ta han. Nu tar vi en grabbar. Måste hämnas, grabbar. Kolla, grabbar. Jag läser här en bok skriven av Simon Singh. Big Bang. Åh, shit. Det är alltså Big Bang. Ja, det är så. Big Bang. Jag läser vikingarna. De slåss mycket. Ja, de gjorde det. De bygger skepp och grejer också. Ja. Danne, vad läser du då? Ja då. Makt. Språk. Alltså jag vill att vi ska ta kontroll över den jäveln. Åh, så att vi kan prata utan. Men vi kan prata till oss. Sådär. Ja. Ja, Billy, vad läser du då? Latin för dummies. Latin för dummies? Ja. Varför läser du det för? Vad är det med det att slå ihjäl honom och göra? Inte fan vet jag. Ja, du är alltså korkad. Ja, jag fortsätter läsa. Okej, dokej. Hej, kolla grabbar, där är jag. Vi tar honom. Kom. Det är grabbar! Hej! Ta honom! Ta honom! Ta honom då! Ta honom! Vad fan! Please don't mind.